Ärade gäster, fru statsråd, kommunalfullmäktiges ordförande, excellenser, ledamöter av Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademin, ladies and gentlemen. Ursäkta min röst. Den är lite skrovlig. Det är en väldigt stor ära för mig att få välkomna er alla till IVAs 105-års fest, högtidssammankomst och årsmöte som jag härmed förklarar öppnad. Teknologi i mänsklighetens tjänst, det har varit IVAs mission de senaste 100 åren, sedan 1919 då akademin bildades. Och det är lika aktuellt idag. IVAs uppgift och ambition är att bidra till samhällets utveckling med kunskap och förnuft. IVA stoltserar med närmare 1200 ledamöter, svenska och internationella, och 250 partnerföretag som är kopplade till vårt näringslivsråd. Det här gör oss unika som akademi genom att kombinera ett akademiskt perspektiv och erfarenheter från näringslivet. Är IVA idag en, och vill vara, en viktig förändringsagent och pådrivare i frågor som rör Sveriges konkurrenskraft och hållbara utveckling. Vi lever ju i en tid där förändringarna i vårt samhälle sker snabbare än någonsin tidigare. AI och den tekniska utvecklingen driver den här transformationen med en hastighet som vi knappt kunde föreställa oss för bara några år sedan. En tydlig indikation på hur viktigt och avgörande AI är för framtidens vetenskap och samhälle är Nobelpriset i fysik. För ett par veckor sedan så meddelade vår systerakademi, Kungliga Vetenskapsakademin, att Nobelpriset tilldelas John Hopfield och Jeffrey Hinton för att ha lagt grunden till modern maskininlärning. Forskarna använder teorier och mänskligt minne för att utveckla artificiella neurala nätverk, vilket gör det möjligt för AI att lära av erfarenheter precis på det sättet som vi människor gör. Men det stannar inte där. Även kemipriset tilldelades framstående pionjärer inom AI. Den ena halvan av priset gick till David Brecker och Howard Hughes för datorbaserad proteindesign. Den andra halvan av priset gick till Demi Hassabis och John M. Jumper för deras banbrytande arbete med proteinstrukturprediktion. Det pågår alltså en revolution inom AI som många tror har potential att i grunden förändra förutsättningarna för samhället på liknande sätt som vi som mänskligheten en gång såg i den industriella revolutionen. Samtidigt lever vi också i en osäker tid med stora geopolitiska spänningar och ekonomisk oro. Vi ser en låg tillväxt i Europa. Och EU tappar mark i både teknologisk och ekonomisk utveckling jämfört med omvärlden. Vi har möjlighet att vända den trenden. Men det är bråttom och det kommer kräva stora insatser från både politik och samhälle i stort. Ikväll så har vi en kväll till ingenjörskonstens ära att se fram emot. Sverige är ett ingenjörsland i alla dess bemärkelser. Svenska innovationer som har förändrat världen är många till antalet och imponerande till sin karaktär. I Sverige så startade den första ingenjörsutbildningen 1822 vid Bergsskolan i Falun. Och länge så var ingenjörsyrket endast för män.
Vissa undantag gjordes och ett fåtal kvinnor antogs till utbildningarna. Men det var också många platser som var tomma. I alla fall så vår första kvinnliga ingenjör var Vera Sandberg. Hon var pionjär och 1917 så utexaminerades hon från Chalmers som Sveriges första kvinnliga ingenjör. Och idag så finns det ju inga formella begränsningar för kvinnor på det viset. Av de som tar civilingenjörsexamen idag så är 35% kvinnor. Bra bit kvar till 50-50, men vi är på rätt väg. Den här frågan är viktig för Sverige. Vi behöver fler ingenjörer och vi behöver öka mångfalden samtidigt. En framgångsrik innovationsnation som vi vill vara behöver både bredd och djup för att lyckas i den internationella konkurrensen som allt mer hårdnar. Här vill IVA göra ett viktigt arbete. Genom det väletablerade programmet Tekniksprånget vill IVA få gymnasieelever intresserade av ingenjörsyrket. Och vi erbjuder betalda praktikplatser i ingenjörstunga företag och organisationer i syfte att få fler ungdomar att välja en ingenjörsutbildning i sina vidare studier efter examen i gymnasiet. Så under de dryga 10 år som programmet har funnits har över 7000 ungdomar genomgått Tekniksprångets praktik. Och de är hälften unga män, hälften unga kvinnor. Som ni vet så är IVA en akademi även för de ekonomiska vetenskaperna. Och under året har verksamhet i det här fältet utvecklats och tagit ett större utrymme. Det är en välkommen inriktning för allting hänger ihop, både ingenjörssidan och ekonomin. Det är genom utbyte av tankar och idéer som mellan olika sektorer som vi kommer skapa lösningar och ta itu med framtidens olika utvecklingsmöjligheter och utmaningar. Även i år har IVA presenterat slutsatser och rekommendationer inom en rad områden som är viktiga för Sveriges utveckling. Nu, bara låt mig ge ett par axplock. Akademin har bidragit till att öka kunskapen om de pågående industrisatsningarna i norra Sverige, som vi alla har sett har debatterats i media och på andra ställen. Vägen mot en fossilfri industri präglas av osäkerhet och risker, men förstås även nya lösningar. Såväl på det tekniska området som det sociala området. Och det här kräver en experimentell ansats. För ingen har gjort just det här förut. Det finns liksom inget facit för den här utvecklingen. Och därför är det viktigt att kunna samla olika perspektiv, kunskaper och erfarenheter i samma rum där det kan debatteras. Och det här är precis det IVA har gjort. Och det här är en av våra missioner. Och jag hoppas att vi har gjort det på ett framgångsrikt sätt. Under året så har IVA presenterat ett gediget kunskapsunderlag i ämnet. Liksom flera debattinlägg och ett antal seminarier. Ett annat viktigt projekt inom IVA som alldeles nyligen har gått i mål är 4 tunga rapporter om någonting som vi kallar för vägval för metaller och mineraler. Som svarar på frågan hur Sverige och Europa på ett hållbart sätt ska säkerställa tillgången på metaller och mineraler. Den gröna omställningen innebär kraftigt ökade behov och efterfrågan på metaller och mineraler. Och idag kontrolleras som bekant de här tillgångarna av ett fåtal länder utanför Europa. Men Sverige och andra länder i Europa har stora möjligheter på det här området. Inte minst genom våra rika malmfyndigheter.
IVA har under året startat ett nytt och mycket angeläget projekt, nämligen resilient digital infrastruktur. Digital teknik och digitala system är en omistlig del i alla delar av vårt samhälle. Den snabba digitaliseringen medför också en sårbarhet. Därför är IVAs verksamhet på området viktig. Genom att samla in olika aktörer på området så skapar vi förutsättningar för konkreta och genomförbara åtgärdsförslag som stärker den digitala infrastrukturens motståndskraft och uthållighet. Vi är också sedan länge engagerade i att få fler unga att intressera sig för naturvetenskap och teknik ifrån en tidig ålder. Ett av akademins arbeten under året har varit att bidra till regeringens kommande STEM-strategi genom rapporter, remissvar och seminarier. Så vill IVA bidra till att kontinuerligt hålla den här viktiga frågan aktuell. Under året så har IVA också bedrivit en rad program vars verksamhet syftar till att stärka entreprenörsklimatet och innovationskraften i Sverige. Research to Business, som sammanför forskare med näringslivet med syfte att skapa och omsätta forskningsresultat i riktiga produkter eller tjänster. Smart Industri, som uppmuntrar små och medelstora företag att skynda på digitaliseringen av sin verksamhet. IVA har också under året växlat upp verksamheten kring entreprenörskap genom Prins Daniels Fellowship och Entreprenörsakademin, som på olika sätt stöttar unga entreprenörer runt om i vårt land. Under året har också Näringslivsrådets medlemmar och nätverk knutits närmare projektverksamheten, och det här är viktigt. Just genom att sammanföra ledamöternas djupa kunskap med näringslivets erfarenhet så blir IVA en relevant aktör i samhället. Så som ni hör så har vi jobbat inom en rad olika och viktiga områden och som bedrivs totalt sett inom akademins försorg. Och vi ser fram emot att fortsätta att utveckla vårt engagemang och arbete tillsammans med er alla. Till sist så vill jag gärna rikta ett stort och varmt tack till alla er ledamöter för ert fina arbete under det gångna året och till medlemmarna i Näringslivsrådet och ungdomarna i Studentrådet för era insatser för akademin. Ett tack också till alla er medarbetare inom IVA och IVAs kansli för ert fina stöd till akademins verksamhet. Tack. Så, nu går vi vidare i programmet. Varje år så väljer vi in i IVA nya ledamöter. Och sen förra högtidssammankomsten så har 40 nya ledamöter tagit plats i akademin. De är kunniga och välmeriterade personer vars erfarenheter kommer från nästan alla samhällssektorer. Det är den här stora bredden av kompetenser som skänker IVA sin unika styrka idag och i framtiden. Och vi är väldigt glada att ni är här och vi är säkra på att ni kommer bidra till IVAs verksamhet under många år. Jag vill å akademins samtliga ledamöters vägnar önska er varmt välkomna in i akademin. Och för att göra detta så ber jag akademisekreteraren och Felicia Öberg, studentrådets ordförande, att göra med sällskap här uppe på scenen. Varsågod. Nu står det här att jag ska välkomna våra nya ledamöter upp på scen, men de verkar redan vara här. Så att vi börjar här. Felicia, du får hämta de olika plåmen. Ska du ge dem till mig? Ska jag se.
Så där, då ska vi se. Då välkomnar vi först Emma Nerenheim. Jag kommer göra så här därför att jag är lite förkyld. Sen välkomnar vi Charlotte Karlsson. Upps. Det där är du. Så. Så. Förlåt, jag gör så där. Tack. Vi välkomnar Nazanin Emami. Tina Hallin. Förlåt, jag gör så här. Hans Wendeberg. Mikael Nordlander. Bo Wahlberg. Helena Bjarnegård. Anna Denell. Anna Fredriksson. Jonas Bergqvist. Katarina Gårdfält. Anna Nordström. Annika Ros. Helen Barnekov. Åsa Lindholm Dahlstrand. Anders Söderholm. Andreas Wärr. Ida-Maria Sintorn. Katrin Gustafsson. Katarina Levin. Anna Stellinger. Ylva Williams. Pontus de Laval. Birgitta Henrikes Normark. Maria Persson Gulda. Daniel Akenin. Daniel Gillblad. Ludvig Strigeus. Byung-il Chai. Tashwan Shon. Lawrence Jones. Sara Potsi. Och Karin Rådström. Och till sist har vi Nelson Torto. En stor applåd för de nyinvalda.
så. Sen högtidssammankomsten 2022 så har vi nåtts av ett bud om att ett antal av våra ledamöter har gått bort. De har alla på olika sätt betytt mycket för oss och för akademin. Vi kommer nu se ett bildspel och vi kommer få lyssna till musik under den tiden. Och efter bildspelet så ber er alla att resa er, så hyllar vi de avlidna med en stunds tystnad. Thank you.
Tack. Nu är det dags för en av våra höjdpunkter ikväll. Utdelningen av IVAs guldmedaljer. Sedan IVA bildades för mer än 100 år sedan så har akademin varje år delat ut guldmedaljer till en exklusiv skara personer som stått för prestationer och gärningar som på ett tydligt sätt hjälpt mänskligheten att ta ett steg framåt. Och även i år så vill akademin dela ut till tre personer som belönas med varsin guldmedalj för förtjänstfull gärning. Akademins tre guldmedaljer för 2024 tilldelas verkställande direktör Gert-Erik Lindqvist, teknologie doktor Bo Normark och professor Xiandong Chu. Verkställande direktör Gert-Erik Lindqvist tilldelas IVAs guldmedalj för sin unika insats i att under 40 år utveckla företaget Nibe. Från ett litet småländskt bolag till att bli ett världsledande bolag inom värmepumpsområdet. Gert-Erik Lindqvist insats som företagsledare och företagsutvecklare tillhör en av de unika företagsledarinsatserna under de senaste 40 åren. Han har kombinerat ett kraftfullt ledarskap med stor affärsmässighet. Pappa var smed, han skapade saker med händerna. Det fascinerade mig och min bror och därför var ingenjörsbanan väldigt naturlig för oss. Det har präglat mig hela livet. När Nibe startades 1952, då
var man helt övertygad om att det var elektriciteten som skulle bli bärande i framtiden. Man startade tillverkning av elektriska rörelement, elektriska varmvattenberedare och insåg redan då att de fossila bränslena skulle komma till en slutpunkt. Och det är den tanken som fortfarande är bärande. Och det är klart att när man tittar på talen så är det ju en väldig resa vi har gjort. Och jag understryker vi, för när jag kom till Nibe så var vi 300 anställda. Och idag är vi 22 000 anställda, 46 miljarder i omsättning. Men samtidigt har vi lyckats behålla den entreprenöriella ådra som är så oerhört viktig när man driver företag. Det är det det skapas. Det är inte orten, det är inte företaget, litenhet, utan det är vad människorna vågar göra. Det finns bara två begränsningar i livet. Det är hälsan och tanken. Jag tror att vi drivs väldigt mycket av det går faktiskt. Jag tror att jag har en väldig drivkraft i mig, men också en glädje. Och att våga visa känslor, att vara ledsen ibland, kanske fälla en tår, men också vara väldigt glad. Att vara en någorlunda bred människa. Teknologie hedersdoktor Bo Normark tilldelas IVAs guldmedalj för sina insatser inom smarta elnät och batterisystem. Då han har haft en central betydelse för utvecklingen inom energilagring och elektrifiering i Sverige och Europa. Han har varit och är fortfarande en pådrivande inspiratör som driver svensk och internationell teknikutveckling inom elkraft och elektrifiering framåt. Första gången jag insåg att det här, hur viktigt det här var, det var i början på 90-talet. För då hade man börjat se att nya tekniker kom fram. Man kunde då producera el med vind, med sol. Och jag började då inse att det här skulle kunna bli inte bara något nisch utan en bas i kraftsystemet. För att få till elektrifiering så behövs det smarta elnät och det behövs energilager. Så det har lett mig in på de teknikområdena. Jag tror att jag har väl haft en förmåga att kunna skapa en framtidsbild som är begriplig. Och hur kommer de lösningar som är bäst att se ut om 10 år, inte idag? Och det tror jag har varit väldigt viktigt. Ja, det jag är mest stolt i det är väl alltså att de här visionerna och de här stora tankarna att det blir verkstad av det. Det är väl det jag är mest stolt över. Jag kan se det i form av att industrier i Sverige som har utvecklats, både de traditionella och vi har skapat helt nya industrier. Det har skapat alltså en verksamhet som idag är absolut världsledande. Jag ser så optimistiskt möjligheter att ställa om och speciellt optimistiskt för Sverige. Vi är föregångare inom elektrifiering och vi har bra industrier som utvecklas och vi har nya industrier på gång. Så att jag är väldigt optimistisk. Professor Xiaodong Zhou tilldelas IVAs guldmedalj för sina insatser att utveckla metoder för snabb strukturbestämning av små kristaller av oorganiska, porösa och organiska material. Samt för sitt bidrag för utveckling av porösa material för effektivare kemikalie- och bränsleframställning samt koldioxidinfångning. Hon har visat hur målmedveten realisering av en vetenskaplig vision kan kombineras med engagerad handledning och mentorskap av ett stort antal doktorander och yngre forskare. Jag var uppväxt i Kina och jag trodde aldrig att jag skulle bli forskare eftersom på den tiden jag skulle bli skickad till landsbygden att bli omskolad till en bonde. Och tiden förändrats och jag fick komma in till universitetet och studerade fysik, studera kristaller med hjälp av elektromikroskopi. Då blev jag förälskad av kristaller och elektromikroskop. Jag är nyfiken på att ta reda på var atomerna sitter i ett material och hur det styr deras egenskaper. Och Stockholms universitet var det enda stället så att man skulle kunna använda elektromikroskopi att studera 3D-strukturer. Men ingen trodde på att det skulle vara möjligt. Och vi utvecklade verktyg tillsammans med mina kollegor och visade att det var möjligt. Och nu har vi fantastisk metod så att kunna lösa
många problem som inte kunde lösa tidigare. Till exempel att fånga in koldioxid och tillverkning för bränsle eller kemikalier mycket effektivare och billigare. Jag är väldigt stolt över att jag har så många unga människor i min grupp som löste de här problemet och bidragit till samhället. Grattis. Så varje år så delar akademin också ut en stor guldmedalj för synnerligen framstående gärning. Och årets stora guldmedalj 2024 tilldelas professor Anne Lullier. Anne får medaljen för sin utveckling av nya lasertekniker för generering av ultrakorta laserpulser och studier av ultrasnabba fysikaliska förlopp i atomer och materia. Hennes frontlinjeforskning har ökat förståelsen av elektronernas dynamik i atomer och i materia på attosekundskala med tillämpningar inom bland annat elektronik, kemiska reaktioner och nanoteknik. Anne har tyvärr inte möjlighet att vara med oss här idag och därför delade vi ut IVAs stora guldmedalj till henne vid akademins sammankomst den 17 september i år. Mitt intresse inom vetenskapen började väldigt tidigt som barn. Jag hade en morfar som var ingenjör och lärare inom radio. Han till och med deltog i motståndsrörelse under andra världskriget med kommunikation via radio. Så det inspirerade mig starkt. Så mitt område är atomfysik. Som doktorand jag forskade på atom i starka laserfält, så det är väldigt grundläggande forskning som handlade om att titta på hur atomer beter sig när de utsätts till ett starkt laserfält. Och det ledde till upptäckt i slutet på 80-talet av höga övertoner av laserljuset som ledde till Nobelpriset sen. Och från de här höga övertonen kan man skapa attosekundljuspulser. Det är lite grann som ultrakorta blixtar av en kamera som kan utnyttjas för att filma en elektrons rörelse. Ett tillämpning som industri jobbar med nu, det är att utnyttja ljuset som vi har skapat för att kolla på defekter i nästa generation datorchip. Och det är en jättespännande utveckling. Jag tror att det kanske det viktigaste egenskapen hos en forskare är att vara envis och persistent. Man förstår någonting, man har simuleringar, man har idéer och plötsligt allt ramlar på plats. Och det är helt fantastiskt. Jag tror att jag har en viktig roll som förebild, speciellt som kvinna. Det är viktigt för att inspirera den yngre generationen. Speciellt flickor, unga tjejer. Får jag nu välkomna upp guldmedaljörerna till vår scen. Akademins guldmedalj går till Gert-Erik Lindqvist.
Akademins guldmedalj går till Bo Normark. Akademins guldmedalj går till Shadong Zhu. Och för våra samtliga guldmedaljörer. Och nu är det dags för akademin att dela ut John och Margareta Aspegrens stipendium. Aspegren stiftelsen verkar för en bättre förståelse mellan ingenjörsvetenskap och humaniora. Och stipendiet instiftades av IVA 2004. John och Margareta Aspegrens stipendium 2024 på 100 000 kronor tilldelas Victoria Dyring. Välkommen upp sen. Victoria Dyring tilldelas Aspergren-stipendiet för att hennes arbete har bidragit till att göra vetenskap och teknik mer tillgängligt och mer intressant för allmänheten. Så det är så. I år så har akademin beslutat att hedra Hans Werthéns minne med en skrift. Jag vill nu be redaktör Ronald Fagerfjäll att komma upp på scen. Jag blev verkligen glad när jag fick höra att teknikern och företagsledaren Hans Werthén skulle tillägnas IVAs minneskrift i år och utnämningen. Få har som han satt in tekniken i ett affärsmässigt perspektiv i Sverige. Knappt någon betydde mer för omstruktureringen av det tillverkningsföretag som under efterkrigstiden stängdes in, inte bara av politiska regleringar och skyddstullar utan också på en tro i det här sammanhanget på teknik alena. Sverige var inte ensamt om att överskatta politikens förmåga att detaljstyra, ej heller teknikens. I Sverige, precis som på en del andra ställen, hade det till och med uppstått en slags polarisering mellan tekniker och affärsmän. Att ta fram teknik ansågs vara fult. Att kränga produkter och göra affärer, det var nästan någonting fult. Det märktes inte minst med Electrolux-grundaren. När världen förminskat företagande och entreprenörskap krävdes det i Sverige nya sorters entreprenörer för att göra slut på sådana fördomar om framgångsrikt företagande. Framförallt så handlade det om att företag behövde ta helt andra positioner på internationella marknaden. Teknik i fel skala var dömt att misslyckas, precis som idag. Under två decennier demonstrerade Werthén och hans medarbetare att man genom ett stort antal affärer kunde omstrukturera inte bara ett svenskt företag utan en hel global bransch.
en rad svenska företag och utländska företag hamnade i Hans Werthéns tidiga variant av riskkapitalverksamhet. Det krävdes en självsäker tv-tekniker från en ärrad företagarfamilj för att våga ifrågasätta det statiska tänkande som gjort att svenskt storföretagande hade fått för många olönsamma verksamheter i felskala under tullarnas och regleringarnas tid. Den som inte tog över olönsamma konkurrenter skulle själv bli uppköpt. Sån var marknadens och den ständiga tekniska omvandlingens logik. Man köpte inte ständigt fabriker som en del akademiker först trodde, utan nya kunder för att kunna bygga marknadsdominans och effektivitet. Att omvandlaren Werthén också visade en ovanlig förmåga att stimulera och samarbeta med andra människor gjorde honom till en ledare som hör hemma i framtidens historieböcker. Där ska inte bara finnas författare och politiker. Han föddes 1919 och dog år 2000. Och fortsätter att vara en omtalad legend ett kvarts sekel efter sin död. Särskilt av dem som lärde känna honom närmare under de åren på Electrolux och Gränges. Jag har råkat intervjua många av hans medarbetare i olika skrivprojekt. De såg honom nästan alla som sin särskilde mentor och envisades med att berätta långa anekdoter från deras olika möten. Knappt någon nämnde någonting negativt. Under den godmodiga glimten uppfattade jag från början ett och annat stålblänk. Det var visserligen inte någon människa som förhävde sig, men han var heller ingen som man skulle ens försöka att sätta sig på. Visst hade han ständiga skämt lite av härskarteknik över sig. Den medarbetare som vältaligt äskade pengar för ett nytt projekt kunde få höra att byskomakaren ville skära bort en bit av hälen på en kund när skon inte passade. Jag tror att den där medarbetaren passade sig i fortsättningen från att komma med halvkokta recept. Han behöll sin vapenbroder och ordningsman, självaste konkurrenten om chefsjobbet, Gösta Bystedt, som närmaste man, egentligen en partner, jämställd. Inte så många skulle ha gjort det. Det fanns ytterligare två musketörer, den äldre ekonomen Harry Eriksson och den yngre produktionschefen Anders Farp. Electrolux kunde därför länge utan gnissel flera decennier ledas av en kvartett och senare av en trojka. Det blev gott om utrymme i den toppen. De här konstellationerna hann göra flera hundra strukturaffärer. När ett krisdrabbat dammsugar- och kylskåpsföretag visade att man kunde bli världsledande med två decennier av affärer, ja, då öppnade ju sig strategier för andra svenska företag ute i världen. Det var just innan EU-projektet fick en nytändning. Det var något med hans intellekt och öppenhet som gjorde detta rasande tempo möjligt. Electrolux blev börsminnare mitt under en av Sveriges allvarligaste industrikriser. Inte bara svensk management utan svensk företagspolitik tog intryck och började ändras. Att Werthén själv köpte belånade aktier och blev rik höjde vd-jobbets status. Chefer blev ställföreträdande ägare först i den så kallade pilotskolan och sen i olika utköpsaffärer. Man talar ibland om entreprenörer som kommer tomhänta och är vanliga smålänningar eller dalmasar. Det var inte Werthén. Tvärtom härstammade han, som många andra entreprenörer som jag lärt känna, från en etablerad företagarmiljö som formats av textilverksamheter redan på 1800-talet. Hans far var en kompetent industritekniker som praktiserade i 7-8 år i USA i början av 1900-talet. Hans mor kom från företagarkretsar i Kalmar, vilket inte var
intressant för fortsättningen. Att han gifte sig med ett syskonbarn till självaste Ivar Kryger framstår inte som någon stor slump. Och få människor präglade honom så mycket som hans kloka och välutbildade fru Britta. Jag skulle säga att de till och med tonar fram i svensk historia som det allra första exemplet på power couple i Sverige. De fick 4 döttrar som alla kunde delta i en av historiens allra största omvälvningar. Den när kunskapsindustrin rekryterade i hela talangpoolen, inte bara i hälften. Nåja, än inte den förändringen genomförd som ordföranden här redan har påpekat. Det finns en del kvar. Werthén kunde verka gammaldags ibland, men när det gällde jämställdhet så var han en pionjär. Själv hade han fått tidig företagarpraktik i sin mammas lilla radioföretag och blev med tiden Sveriges främste tv-tekniker efter licensiatutbildning på KTH. Jag gick med en lödkorv i handen fram till 40-årsåldern, brukade han säga till ganska många. Visst förstod han att han själv begrep mer om teknik och företagande än nästan någon annan. Han var fullkomligt marinerad av detta från sin ungdom. Om sina samtida teknikers brist på affärsmännaskap så kunde han faktiskt fälla ganska beska kommentarer. Sveriges främste industrihövding Marcus Dodde Wallenberg var under 44 år av arbetarregering i Sverige som hade tydliga planambitioner. Något av en oligark som ständigt kallades in till gamla statsrådsberedningen där borta i Gamla stan. Dodde i sin tur kallade in den här begåvade Hans Werthén som viktig medarbetare när problemen skulle lösas först i LM Ericsson, därefter i Electrolux men också i Gränges och senare i Ericssons datasatsning. Ni kan läsa mer om detta i min lilla skrift som ni får här. Men varför inte leta upp nya podden Hej kapitalist på Spotify där jag pratar på utan manus ganska länge. Det räcker för en lång söndagspromenad. Att börsföretag som Autoliv, Getinge och Husqvarna och Dometic blev intressanta och att det renodlade Electrolux blev en rätt mager vindtund i hård global konkurrens. Det är knappast ointressant. Det går aldrig att rädda den ena verksamheten med vinster från den andra mer än för en kortare tid. Och om inte omstruktureringsprocessen får pågå överallt så blir det faktiskt inga produktivitetsökningar heller. Genom att ändra sig i grunden så blev de gamla tröga svenska börsföretagen till allt fler som var för sig växte ännu snabbare. Svensk industri har aldrig varit något avslutat kapitel. Kunskaper utvecklas, lånas, förvaltas, traderas när maskiner tar över rutinjobb och nya företag ständigt bildas. På börslistorna år 1970 när jag råkade börja som journalist fanns det 150 företag. De flesta hade namn och inriktning från Krygers tid. Man kan tala om att de hade legat i vinäger under alla de åren. Sen dess har 10 gånger så många företag nyintroducerats. Och 1000 av dem som inte köps upp är kvar på listorna. Väldigt många av dem sysslar numera med global teknik. Och nya uppstickare kommer hela tiden och anställer folk från dagens vd-linje. Och vilken är det? Industriell ekonomi. Vad är bättre än tekniker som kan göra affärer eller ekonomer som förstår avancerad teknik eller matte? Hans Werthén skulle ha gillat det här och förstått att han var med och öppnade dörren för det här nya. Tack. Tack. Först och främst, tack Ronald för en väldigt intressant minneskrift. Och nu är det dags för en världspremiär. Den svenska kompositören, världsartisten och IVA-vännen Jakob Myllrad har skrivit ett stycke speciellt för IVA
som nu ska uruppföras här ikväll av en väldigt speciell stråkkvintett. Först vill jag välkomna Stockholm Concert Orchestra och en femte medlem, nämligen en robotcellist programmerad av Fredrik Gran. Tillsammans så ska ni framföra stycket Mins och Ve, skrivet av Jakob Myllrad. Varsågod. Thank you.
ett varmt tack till er Stockholm Concert Orchestra och roboten. Men nu ska jag se om jag kunde hitta Jakob Myllrad här någonstans och be honom komma upp. Kom Jakob. Man kan ju säga så här att sällan har så många ingenjörer så mycket att tacka för att få se en robot spela. Det är fantastiskt. Du måste berätta om allt det här, Jakob. Jag såg det på tv häromdagen, men du måste berätta för våra ledamöter och våra gäster. Varsågod. Det är tusen tack allihopa och tack Stockholm Concert Orchestra och fantastiska Fredrik Gran, robotforskare och musiker. Och det här har varit en lång process, ska jag säga. Det är nämligen så att det här är egentligen två industriella robotarmar som egentligen inte har, i alla fall den initiala intentionen, att skapa musik. Men den är som sagt modifierad till att faktiskt då nu slutligen spela cello. Och det är fantastiskt fascinerande för mig som kompositör att helt enkelt närma mig instrumentet cello på ett helt nytt sätt. I och med att cellon och de industriella robotarmarna har en annan anatomisk uppbyggnad än den mänskliga handen. Vilket gör att man kan spela toner eller grepp eller artikulera en ton på ett sätt som inte en människa kan. Och det här handlar inte om att ersätta musiker, utan det handlar om att förstå de kapaciteter som instrumentet bär på. Och det gör att jag som kompositör lär mig väldigt mycket, och jag tror även att musiker också kommer utvecklas tack vare det här. Jag tror att det är ett viktigt experiment, och jag tror att som ni märker så är ingenjörskap och konstnärskap, komposition, inte allt så långt ifrån varandra. Och jag tror att när man extrapolerar så tror jag att det är då man kan komma till insikter man inte först trodde att man kunde få. Just genom att helt enkelt, som i mötet just mellan komposition och ingenjörskap. Och jag brukar ibland tänka på det att liksom, vad musik är på något sätt. Det är liksom förtunningar, förtätningar i luften som vibrerar mot våra trumhinnor. Och det utlöser i sin tur en biokemisk reaktion i vår hjärna. Och får oss att känna. Och det är för mig helt magiskt. Så att, ja, stort tack. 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 Tack, Jakob. Vid akademisammankomsten sammanträder den 3 juni i år valdes professor Sylvia Schwagserger till ny vd, den 11:e ordningen i IVAs historia. Sylvia tar över stafettpinnen från Tola Terry. Tola, välkommen. Som har tjänstgjort vid IVAs som IVAs vd i 7 år. Och jag vill framföra ett mycket stort och varmt tack till dig för allt du har gjort och åstadkommit för IVA under dina år som vd. Vi kan alla se vilken utveckling som IVA har gått igenom under den här perioden. Och vi vet hur hårt du har arbetat för att öka ledamöternas inflytande och engagemang. Inte bara i IVAs verksamhet, men också i det som händer i Sverige. Det var ingen enkel period. Det var en tid utav covid och mycket annat. Men du kämpade igenom väldigt, väldigt hårt. Och vi ledamöter är stolta för allt du har åstadkommit. Men vi kommer nu att få tacka av dig ordentligt vid akademisammankomsten den 3 december. Tack, Tola. Så. Nu kommer vi fram till den punkten som jag tror många av er ser fram emot att få lyssna på varje gång. Jag ber att få lämna över ordet då till akademins verkställande direktör, professor Sylvia Schwagserger, som traditionsenligt lämnar en redogörelse för framsteg inom forskning och teknik. Välkommen. Your Excellencies. Esteemed fellows of the Academy,
Ladies and gentlemen, it is a privilege to stand here in front of you on this day and in this venue to present innovations and technological advances made in Sweden during this past year. I am following in the footsteps of Professor Tuula Teeri as the new president of the Royal Swedish Academy of Engineering Sciences. I also would like to thank Tuula for the important work she has done for the Academy through the years. And I would also like to thank her and the committee of fellows who have contributed to the selection of innovations we are highlighting today. Technological advances are essential to the flourishing of our species as well as our planet. Innovation is simply part of who we are, bipodal mammals who make tools. And many of you here tonight are part of the community of engineers and curious explorers who tirelessly strive to incrementally make life on this planet better. However, technology is nothing without purpose. As the historian Arthur M. Schlesinger wrote half a century ago in a New York Times column entitled "The Challenge of Change," science and technology revolutionize our lives, but memory, tradition, and myth frame our response. In this vein, this year's Nobel Prizes complement each other beautifully. The Nobel Prizes in Chemistry and Physics recognize the power and potential of one of the more disruptive technologies we have seen in history, AI, while the Nobel Prize in Economics acknowledges the importance of inclusive institutions in framing such technologies. As two of the three Nobel Prize winners in economics, Damon Acemoglu and Simon Johnson, conclude in their book, Progress and Prosperity, 1,000 years of history and contemporary evidence make one thing abundantly clear. There is nothing automatic about new technologies bringing widespread prosperity. Whether they do so or not is an economic, social, and political choice. Since I immigrated to this country more than 2 decades ago, one of the things that has impressed me most is Sweden's ability and ambition to combine being at the frontier of technology development with inclusivity, freedom, and prosperity. At the Academy, our goal is to help drive innovation and scientific progress, but also to help frame that progress, ensuring that it gets put to the best possible use in a world facing challenges that test the limits of our ingenuity, our humanity, and our planet. Our motto is technology in the service of humanity. And this motto resonates through the important innovations and advances in Sweden this past year. Deep learning, large language models, multimodal chatbots. The biggest innovation story of the past few years has been artificial intelligence, as reflected in this year's Nobel Prize in Physics and Chemistry. This technological revolution has the potential to drastically change the innovation landscape, and now the applications are beginning to emerge. While the biggest and most advanced language models have so far been built in Silicon Valley, Swedish scientists are applying this technology to several fields of research. In medicine, hopes are high for AI to contribute to new treatments and diagnostic tools. At Chalmers University of Technology, Associate Professor Ida Hegström has developed LARS, the Lymphoma Artificial Reader System, in collaboration with Dr. Marius Meyerhofer at NYU Langone Health and a team of researchers. Through supervised training analyzing over 17,000 images from 5,000 patients, LARS has learned to identify lymphoma from PET scans with a 90% accuracy. This is the largest study so far to apply deep learning to positron emission tomography.
The goal of this project is to increase quality, efficiency, and equality in cancer care by letting the digital radiologist Lars provide a second opinion, discard normal scans, and allow patients access to the same level of expertise, regardless of which hospital they visit. AI can also contribute to more sustainable transportation. Aerodynamic drag is a major contributor to global emissions since fuel consumption increases with air resistance. A new deep learning-based model from KTH Royal Institute of Technology advances the science of reproducing airflow. The model is developed by Professor Ricardo Vinuesa and his team at Vinuesa Lab, utilizing neural network architecture to generate accurate predictions while saving time, energy, and money. While linear models work with simplified airflows, the neural network model can better predict chaotic flows. This includes changes in the flow around an airplane wing, as well as the air friction close to its surface. Using this prediction model, together with deep reinforcement learning, could reduce drag by up to 50%, resulting in significant fuel savings and environmental gains. At Blekinge Institute of Technology, Professor Matthias Dahl is using drones to fight a battle for sustainable agriculture. Invasive species are a serious problem for farmers around the world. But drones, equipped with advanced technology, sensor technology, can monitor huge cereal fields, and AI can then be used to analyze the image data, detecting invasive species early and achieving more efficient harvests. Blackgrass, for instance, is a weed that is particularly difficult to distinguish from wheat. While competing imagery systems have reached a 45% detection rate, the system developed in Blekinge managed to find 95% of all blackgrass in wheat fields in a recent test. Early weed detection means better yields, and higher precision means the use of pesticides can be reduced. In other words, this innovation protects not only the crop, but also the environment and biodiversity. Research at Uppsala University and Karolinska Institutet have created an artificial system that senses touch much like a human hand. The technology could boost the functionality of robots and prosthetics and help restore lost functionality to patients after a stroke. Current e-skin technology can't deliver enough receptors to mimic human skin, but the new system makes it possible. It was created by Professors Zhibin Zhang and Li Bo Chen, and it processes dynamic tactile information in the same way as the human nervous system. An electronic skin with sensors feeds input into a set of artificial neurons that convert analog touch signals into electrical pulses. And then a processor interprets these signals and identifies the object. As we continue to explore space and the depths of our oceans, multi-agent robotic systems are crucial tools due to their versatility and resilience. In a new lab at KTH, space robots are being trained to navigate weightless environments, practicing safe human-robot interaction, and performing tasks such as collaborative load transportation. The lab is one of the biggest of its kind in Europe, with a smooth epoxy floor where the robots can move without friction and imitate microgravity motions. A motion capture system provides ground truth to the robots, and they are controlled by a mix of custom software and the same NASA software that powers robots on the International Space Station. Testing autonomous multi-robot systems in weightless environments has historically posed a big challenge, and the new Discover Lab is set to improve our capability to explore both space and the deep seas. Before ceasing production this summer, 2 million tons of iron ore were mined in LKAB's mine Konsuln every year. The mine is 600 meters deep, with several levels of drifts where no GPS signals can reach. So, how can autonomous robots navigate safely in such an environment and carry out missions in collaboration? That's a question researchers at Luleå University, led by Professor George Nikolakopoulos, have been trying to answer for 3 years together with LKAB.
Recently, they conducted a large-scale test in Konsun, at the time still a live mine, something that has never been done before anywhere in the world. An operator instructed three autonomous robots to inspect the gas levels at various locations in the mine. The system then calculated the most efficient way of going about the work. It considered which robot should go to which point, how it should find its way there, and then report completion of its task. Each robot acted autonomously, collaborating with the other robots in real time in a previously unknown environment with no GPS structure. Next, the researchers want to explore how autonomous robots can be used for rescue missions, putting out fires or delivering gas masks to people trapped in the mine. Ultimately, the aim of the project is to make working in deep mines even safer than it is today. Sweden has a strong tradition of advanced materials science. Several universities have excellent track records in this field, and this year, researchers at Linköping University in particular have published a series of important breakthroughs. Funding comes from, among others, the Swedish Research Council, the Swedish Innovation Agency Vinnova, the European Commission, the Wallenberg Initiative Material Science and for Sustainability, WISE, and the Knut and Alice Wallenberg Foundation. The groundbreaking research that has resulted in this has resulted in highlights not only the cutting-edge expertise of our universities, but also the power of combining public and private co-financing, keeping Swedish research at the forefront of strategically important fields. Researchers at Linköping University under Professor Fangau have developed a digital screen where the LEDs themselves react to touch, light, fingerprints, and the user's pulse. These findings could be the start of a new generation of screens for phones, computers, and tablets. The secret behind these innovative LEDs is a crystalline material called perovskite. Perovskite has a strong ability to both absorb and emit light, and it can also act as solar cells. In other words, in addition to the LEDs reacting to sensory input, a device equipped with such a screen can also be charged directly through the screen by sunlight. Since the discovery of graphene, research in 2D materials has exploded. These ultra-thin materials, only a few atoms thick, exhibit unique properties that make them well-suited for energy storage, catalysis, water purification, and many other purposes. Now, researchers at Linköping University under Professor Johanna Rosén have developed a theoretical method for identifying potential 2D materials. Using large-scale calculations at the National Supercomputer Center, the researchers were able to select over 100 promising materials from a selection of 67,000. They also proved the model by removing yttrium from a parent material and verifying the successful creation of a 2D material by using the scanning transmission electron microscope ARWEN. In another breakthrough at Linköping University, scientists have managed to create sheets of gold only one single atom layer thick. This new material has been named Goldene. Scientists have long tried to make 2D sheets of gold, but failed. The researchers led by Professor Lars Hultman succeeded thanks to an old method used by Japanese blacksmiths. Through trial and error, the researchers managed to modify the method to finally create a single atom sheet of gold. In Goldene, each gold atom has only 6 neighboring atoms compared to 12 in the 3-dimensional crystal. This unique characteristic could make it highly useful in carbon dioxide conversion, hydrogen-generating catalysis, water purification, and many more applications. Moreover, the amount of gold used today could be drastically reduced. Organic electronics are becoming a complement and in some cases a replacement to silicon-based electronics. They are built from semiconducting plastics known as conjugated polymers or inks. However, processing conjugated polymers often requires toxic and environmentally hazardous solvents. Now, researchers at Linköping University, led by Simone Fabiano, have developed a more sustainable way to create conductive inks
for use in organic electronics such as solar cells, artificial neurons, and soft sensors. The researchers showed that their method called ground state electron transfer makes it possible to process these polymers with water as a solvent. Not only is this new approach more sustainable, it also results in more stable and efficient inks. A key problem we need to solve to sustain continued growth and innovation is clean energy. Only an environmentally friendly industry can, in the long run, help us prosper while respecting our planetary boundaries. This past year, Swedish scientists and innovators have been working hard at improving key technologies such as solar cells and batteries. Back in 2017, a group of scientists at Uppsala University founded the company Altris to develop a better kind of battery based on sodium ion technology with a hard carbon anode and a Prussian white-based cathode. This battery is free from lithium, nickel, cobalt, and graphite, which means it's more safe, cost-effective, and sustainable than conventional chemistries. Altris has established strategic alliances with Stora Enso to use their hard carbon solution Lignode as an anode material, with Polarium, a Swedish company supplying home storage batteries, and with Northvolt to design and produce complete battery cells. Northvolt recently validated a cell based on the technology at a best-in-class energy density of over 160 watt-hours per kilogram. This shows how the battery value chain in Sweden today stretches from research to production of battery materials, to production of battery cells, and finally, to complete applications. Recycling is another important part of this value chain, and researchers at Chalmers, led by Associate Professor Martina Petranikova, have developed a new and efficient way to recycle metals from spent electric car batteries. The method allows recovery of 100% of the aluminum and 98% of the lithium, while the loss of raw materials such as nickel, cobalt, and manganese is also minimized. In traditional hydrometallurgy, the metals in an EV battery cell are dissolved in inorganic acid. Then impurities such as aluminum and copper are removed. Lastly, you can separately recover valuable metals such as cobalt, nickel, manganese, and lithium. By fine-tuning temperature, concentration, and time, the Chalmers researchers came up with a new method using oxalic acid, an environmentally friendly ingredient found in plants. This process reverses the order and recovers the lithium and aluminum first, thereby reducing the waste of valuable metals. In February this year, a new world record was set for energy generation from SIGS solar cells. The record is the result of a collaboration between the company First Solar European Technology Center and Professor Marika Edoff's team of researchers at Uppsala University. SIGS solar cells consist of a glass sheet coated with several different layers, each of which has a specific task. The material that absorbs the sunlight consists of copper, indium, gallium, and selenide, while with additions of silver and sodium. To make the solar cell as efficient as possible, the SIGS layer is treated with rubidium fluoride. The balance between the two alkali metals, sodium and rubidium, and the composition of the SIGS layer are the keys to conversion efficiency. By introducing a relatively high amount of silver into the absorber and implementing an innovative gallium profile with a high concentration close to the back contact and a lower concentration in the region closer to the buffer layer, the cell from Uppsala achieved a world record-breaking 23.64% certified efficiency. Environmentally friendly solar cells can be created using one of nature's most common organic materials, lignin. Now, researchers at KTH and Linköping University have shown that untreated kraft lignin can be used to improve organic solar cells further. Organic solar cells have become a hot research area thanks to being light,
flexible, and cheap. But one problem is that they are made of plastic or polymers derived from petroleum. In other words, they are not as environmentally friendly as they could be. The researchers, led by Professor Mats Fahlmann, have developed an organic solar cell where part of the electron transport layer is made of Kraft lignin, a byproduct of pulp production. At present, only a small part of the solar cell is made of lignin, but the goal is to build a solar cell almost entirely made from wood materials. In the aviation sector, kerosene is the primary fuel, but hydrogen contains more energy per kilogram than kerosene, and also has the advantage that the residual product of combustion is mainly water vapor. Hydrogen-powered engines would make fossil-free aviation possible. Researchers at Chalmers and GKN Aerospace, led by Professor Thomas Grönstedt, have been developing a new type of heat exchanger to make hydrogen-powered aviation a reality. The system utilizes the low storage temperature of hydrogen to cool engine parts, and then uses waste heat from the exhaust gases to preheat the fuel by several hundred degrees before it is injected into the combustion chamber. In a recent study, the researchers show a significant reduction in fuel consumption during takeoff. They also found that emissions of environmentally harmful nitric oxides decreased by 37%, while engine efficiency increased. The first steps towards today's development in quantum technology were taken in the early 20th century, as pioneers like Max Planck, Erwin Schrödinger, and Albert Einstein opened the door to quantum mechanics. The theory brought counterintuitive new pieces to the puzzle of physics. And even though they may be hard to grasp, many of the phenomena have become familiar by names such as superposition, waveform collapse, quantum interference, wave-particle duality, the uncertainty principle, and quantum entanglement. This last phenomenon refers to particles, sometimes far apart, becoming intertwined. A phenomenon so strange that Albert Einstein dubbed it spooky action at a distance. Einstein was far from alone in being puzzled by quantum mechanics. The theory robs us of immutable facts and certainties. In return, it throws us into a world of uncertainty and probabilities. The physicist Richard Feynman, who in 1965 received the Nobel Prize for his contributions to quantum electrodynamics, once famously remarked, "I think I can safely say that nobody understands quantum mechanics." Nonetheless, today's quantum technology is a burgeoning field of research with enormous potential, not least for the future of computing and communications. While still immature, quantum technology is expected to have important implications for machine learning, encryption, optimization, and much more. Albert Einstein showed that when a material is irradiated by light at a high frequency, free electrons with a high kinetic energy can be created. Now, Associate Professor Jan Markus Dahlström and researchers at Lund University, LTH, have created quantum entanglement in a new way using intense light. Their experiments show that this effect not only depends on the light's frequency, but also on its intensity. This means that electrons with different energies can be created even though the light only has one single frequency. The research is foundational, but it gives us a new understanding of the photoelectric effect and potentially will have great implications for quantum computing. By bathing particles in intense light, researchers transform them from common elementary particles into systems that can be manipulated. For example, by controlling their entanglement with a free electron laser pulse. Furthermore, this can be done at a timescale of 10 femtoseconds, far faster than operations in typical quantum computers. Today, quantum technology is largely stuck in the extremely cold environments of laboratories. However, researchers led by Professor Stefano Bonetti at Stockholm University have now succeeded in showing how laser light can induce quantum behavior at room temperature. The researchers exposed a quantum material based on titanium and strontium to short but intense laser beams, tricking the particles into circulating in certain patterns,
thereby inducing magnetism. This technology could be implemented as ultra-fast magnetic switches that can be used for improved data storage and faster information transfer, making computers significantly faster and more energy efficient. Meanwhile, Ericsson is breaking new ground with current state-of-the-art communication technology in the form of the new Ericsson silicon chip. This system on a chip is the brains of Ericsson's 5G networks, containing hundreds of specialized digital signal processors, hardware accelerators, and a total of over 47 billion transistors, almost as many as the number of cells in the human brain. All this is squeezed onto an area smaller than a standard credit card. The chip delivers up to double the performance compared to the current generation of chips. But Ericsson is not only consolidating its position as world-leading manufacturer of fast and reliable 5G networks, they're also leading the industry in sustainability. This chip reduces power consumption by 60% so that it now consumes less power than your average sewing machine. Communications challenges come in many forms, and for the Swedish Armed Forces, one such challenge is being able to hide from the enemy while at the same time being capable of communicating with allies. Saab's Barracuda camouflage nets are well known to provide vital protection for soldiers, hiding operators from, for example, radar sensors. However, the same characteristics that provide this protection also limit the use of GPS and VHF communications from underneath the net. Saab's new frequency selective surface technology allows selected radio frequencies to pass easily either way through the camouflage net while protecting against the higher frequencies used by radar systems. This technology achieves protection from the enemy while maintaining communication with friendly forces. Biotech is another field that is currently moving at a rapid pace. Certainly in financial terms, as it has grown into a trillion-dollar industry in the past couple of years, but also from a strictly human perspective. Biotech innovation and discoveries have already improved the lives of billions, and Swedish scientists play an important role in the continued development of new life-changing technologies and drugs. At Uppsala University, Professor Maria Tenje and her team have manufactured a model system of blood vessels in a biological material using high-resolution 3D printing. The model combines endothelial cells that create blood vessel walls with support cells such as fibroblasts that can grow in a biological 3D environment. The channels in this system are printed in a gelatin-based ink by two photon polymerization inside the microfluidic device. Then a hydrogel is injected to surround the printed network. Finally, human endothelial cells are seated inside the printed channels. This model has several important applications. For instance, it can be used in drug development to evaluate the possibility for candidate substances to pass through vessel walls. It can also be used to evaluate stents in surgery and to study how cancer spreads in the body with the help of blood vessels. Felipe Cava, researcher at Umeå University, is part of an international group that has identified a new enzyme that creates a unique type of cross-links between the building blocks of bacterial cell walls. The discovery could help develop new antibiotics that work better against infectious diseases. The cell walls of bacteria consist of sugar and amino acids, joined by various types of crosslinks. These links are important for the strength of the cell wall, but also for the bacteria's adaptivity. The enzyme identified by the researchers creates an unusual type of crosslinks between two amino acids found in the peptide chains of the cell wall and has unique structural properties. By identifying and characterizing new enzymes like this one, our knowledge of these bacteria increases, helping us to find new targets for antibiotics. Effective antibiotics are a cornerstone of modern medicine, but the spread of antimicrobial resistance threatens to undermine their efficacy.
requiring continuous development of new compounds simply to maintain the status quo. This problem is well documented, and it is particularly troublesome for gram-negative infections that are difficult to treat. But now, Professor Anders Carlén and his team at Uppsala University have identified a unique antibiotic class targeting the protein LPXH, which many gram-negative bacteria use to synthesize their outermost protective layer. As this antibiotic class is entirely new and the protein LPXH has not previously been targeted by antibiotics, it is effective even against multi-resistant bacteria. 10 years ago, having identified antimicrobial resistance as a critical challenge for humanity, the British Parliament announced an £8 million prize contest to spur innovation in the field, promising to reward any team that could develop an affordable, accurate, and fast diagnostic test for bacterial infection. In June this year, Sysmex Astrego was awarded the Longitude Prize for their unique diagnostic method based on technology from Uppsala University. From a 400 microliter sample of urine, the PA100 AST system can identify the presence of a bacterial infection in just 15 minutes, and it accurately identifies the right antibiotic to treat it within 45 minutes. The system is based on microfluidics and image analysis methods developed at Uppsala. This technology enables precise, personalized antibiotic prescription, supporting doctors and health workers in their clinical decision-making, opening up the possibility of returning retired first-line antibiotics for use for many patients, and counteracting the spread of antimicrobial resistance. In January this year, Marcus Wandt became the third Swede in space. During his 17 days on the International Space Station, he conducted several research experiments. One for Uppsala University, investigating how microgravity influences the use of stem cells for medical purposes. He also contributed to research at KTH on how the environment of a space station affects the astronauts' well-being. Prior to becoming an astronaut, Marcus Wandt studied at Chalmers, focusing on electronics, artificial intelligence, communication technology, and basic space engineering. In addition to his academic studies, he has extensive military training as a fighter pilot and experimental test pilot. In July, he took the position of Chief Innovation Officer at Saab. The results of the space research work is still ongoing on Earth. So far, the team in Uppsala, led by Professor Elina Kozlova, has seen that the stem cells exposed to microgravity multiply at a much higher rate than earthbound stem cells do, which could pave the way for new types of stem cell treatments. At KTH, researchers are equally busy analyzing the data, describing Marcus Wandt's stress levels, movements, cognitive performance, and heart activity at the space station. Results that hopefully will add on to earlier research showing that the extreme environment puts the astronauts' bodies under a lot of stress. Among other things, the body fluids gets redistributed and the body itself becomes about 3% longer. Hopefully, the results from KTH can be useful to improve the conditions not only for astronauts, but also for people working in isolated environments on Earth, such as submarines, Arctic research stations, and offshore platforms. During this past year, as throughout history, Swedish engineers and scientists have distinguished themselves on the international scene. They have played important roles in international collaborations, published research in the most prestigious scientific journals, and made practical breakthroughs that are already creating value in industries such as medicine, telecom, forestry, and mining. They have contributed to important deep tech fields like quantum research and advanced material science. They have innovated in rapidly evolving fields like AI and biotech. And importantly, they have taken on some of the most fundamental challenges of humankind, such as antimicrobial resistance and clean energy. Because humanity truly is facing some daunting challenges. An erosion of democracy over the past two decades, the ongoing climate crisis,
and the return of war on a grand scale. According to researchers at Uppsala University, the number of armed conflicts involving states is the highest since the Second World War. We may take solace in the fact that so far human intelligence and wisdom have prevailed in the face of crisis. But as the historian I mentioned earlier, Arthur M. Schlesinger, wrote in his column 50 years ago, knowledge of the past should inoculate against hysteria, but should not instill complacency. History walks on a knife's edge. Thankfully, Swedish scientists and engineers are anything but complacent. Swedish innovation is not just standing strong, it is constantly moving, running, to remain at that cutting edge of technologies where it can make a real difference. Thank you, esteemed fellows and friends of the Academy, for being part of this movement. Tack Sylvia, vår VD. Väldigt spännande presentation av både teknisk utveckling, forskning i vårt land och i omvärlden. Så, nu har vi kommit till slutet på den här delen på kvällen. Och jag vill härmed förklara den 105:e högtidssammankomsten för avslutad.